Min förra video, min första video, har fått väldigt god feedback. Jag har till och med fått en hel del invandrare som har kommenterat och sagt att de är väldigt glada för att jag har gjort en video som så perfekt sammanfattar deras egna åsikter om invandringspolitiken. Men sen, som man skulle kunna förvänta sig, så är det också en del blattar som har kommenterat. Och de skriver det som man skulle kunna tänka sig att blattar skriver när de möts av sunt förnuft. Din mamma. Jag knullar din mamma i fittan, var det en kille som skrev. Det är väldigt bra att du är klar och tydlig så att det inte blir några missförstånd. För du hade ju kunnat knulla min mamma i armhålan eller knävecket eller mellan tårna. Vissa människor gillar fötter, jag dömer dem inte för det. Så det är bra att du är specifik. Väldigt bra att du är specifik med att du knullar min mamma just i fittan. För du hade ju kunnat knulla henne utanför fittan. Så du ska ha props för din goda retorik, min gode herre. Men däremot så finner jag din förolämpning fruktansvärt förvirrande. Jag vet inte riktigt hur det fungerar. Ska vi sätta igång med den här analysen? Din mamma! Självklart så har det här uttrycket en lite mer utvecklad mening bakom sig än att bara pika ut ett substantiv. När man säger din mamma så menar man i stort sett jag engagerar mig i sexuella relationer med din mor. Men vissa invandrare kan inte så många ord. Nej, det kan de inte. Nej, det kan de inte. Så därför så blir det bara en väldigt ansträngd förkortning. Din mamma. Jag är en invandrare, det här är inte konstigt. Din mamma kan betyda olika saker. Det kan vara i böjning av preterium för att beskriva dåtida händelser. Jag har knullat din mamma. Eller ska det vara presens. Jag knullar din mamma just nu. Eller ska det vara böjt i futurum för att beskriva framtida händelser. Jag ska knulla din mamma. Eller jag kommer knulla din mamma. Jag kommer knulla din mamma. Men oavsett vilken form detta uttryck presenterar sig självt i så förstår jag inte riktigt hur det skulle kunna fungera som en förolämpning. Jag ska knulla din mamma! Okej. Köp blommor åt henne då. Varför skulle jag bry mig om vad min mamma väljer att göra med sitt eget könsorgan? En kvinnas kropp och hennes sexualitet är hennes ensak och ingen annan har rätt att kontrollera den åt henne. Jag knullar din mamma. Varför tycker du det är kränkande att bara ha samlag med någon? Jag menar, vi pratar inte ens om våldtäkt här. Vi pratar om sex under samtycke. Varför är att knulla någonting kränkande i din konstiga världsbild? Du beter dig åt som att sex är någonting som gör en kvinna smutsig. Det är så du beter dig. Som att varenda tjej du har sex med smutsar du ner genom att ha sex med henne. Och ändå så verkar du tro att det inte är dig som det är fel på. Det är fel på henne. Jag menar, logiskt sett så borde du i alla fall kunna erkänna att du är den smutsiga till att börja med. För om du ska smutsa ner någon annan genom att gnugga din kropp mot dem så kan du inte vara ren själv. Det är inte vetenskapligt möjligt. Smutsen måste ju överföras på något sätt. Och om kvinnan blir smutsig av att ha sex med dig så måste ju du vara smutsig först. Du hade sex med min mamma! Fan vad bra! Var det trevligt? Jag hoppas det. Jag hoppas det var trevligt. För sex ska ju vara någonting som båda tycker om. Mm, det ska det vara! Och det finns inget fel med att uttrycka sin sexualitet på ett sunt och ansvarsfullt sätt. Fast nu är ju mina föräldrar gifta så det hade ju varit ett problem om min mamma skulle ha sex med andra män. Ifall det inte är okej för min pappa. Min pappa kanske tillåter det. Min pappa kanske tycker om det. Min pappa kanske bara vill sätta sig i en fåtölj med en cigarr och titta på medan en riktig viking strider till arbete. Jag tror inte det. Men mina föräldrar är gifta så det hade ju varit ett problem om min mamma skulle ha sex med andra män. Men det är inte det förolämpningen går ut på. Eller hur?
Men att personen i fråga säger ju inte: ha! Jag hade sex med din mamma och nu kommer dina föräldrars förhållande ta slut. Inte det de säger. De säger liksom bara att de hade sex med din mamma och det ska tydligen vara tillräckligt som en förolämpning. Va? Well, man kan ju inte förolämpa någon med någonting som man själv tycker är positivt. Om man förolämpar någon så säger man någonting som man tycker är negativt. Eller hur? Det säger sig självt. Om man kallar någon för en jävla idiot så är det för att det är en dålig sak att vara en jävla idiot. Och din jävla fitta funkar på samma sätt. Man behöver inte hata fittor. Man kanske tycker om vaginor väldigt mycket. Och man hatar inte kvinnor. Men uttrycket din jävla fitta har ändå en betydelse i sammanhanget. Vilket är din dumma fegis. Det är vad fitta betyder som förolämpning. Och se, jag kan förstå det. Jag kan förstå att ord har annorlunda betydelse beroende på sammanhang. Men din mamma har inget sånt. Det betyder bara en sak. Det betyder ingenting annat än: jag har haft sex med någon i din familj. Det är det enda sättet att tolka det på. Det jag vill komma till helt enkelt är att om man använder din mamma som en förolämpning så är det för att man själv tycker att det hade varit en dålig sak ifall ens mamma hade haft sex med andra män. Och varför tycker man inte om den tanken? Varför det är en dålig sak? Jo, det är för att om din mamma skulle haft sex med någon så hade du blivit svartsjuk. Vad finns det för, vad kan det möjligtvis finnas för annan förklaring? Jag menar, sex är någonting helt harmlöst, trevligt, naturligt, en schysst grej. Och människor förvandlar bara till någonting negativt när de har en snedvriden världsbild och en rubbad agenda. Och i det här fallet så är den rubbade agendan att varenda människa som seriöst använder din mamma som en förolämpning vill egentligen bara knulla sin egen. Varför skulle man annars möjligtvis ta illa upp om en sån sak? Vad finns det för annan förklaring? Antingen så vill du undermedvetet knulla din egen mamma. Eller så kanske du har en syn på kvinnor som objekt. Och anledningen till att du blir sur när någon säger din mamma är för att du inte vill att någon ska få tillgång till de här objekten i ditt liv. Men om du nu är så sjuk i huvudet så att du ser kvinnor som objekt så tycker jag det har varit mycket mer acceptabelt ifall du bara vill knulla din egen mamma. Jag menar, det är ju ändå mer relaterbart. Om vi kollar på det på en nivå av liksom grundläggande mänskliga funktioner så är det mer relaterbart att vilja knulla någon än att se människor som objekt. För det är sån skit psykopater gör. Att knulla är mänskligt. Att inte se människor som människor däremot är omänskligt. Det är monstruöst. Ska vi försöka spå lite mer psykologiska analyser? Det är en hemlighet att familjen är mer betonad i andra kulturer. Särskilt i Mellanöstern. Det finns... Familjen är väldigt viktig, det är väldigt viktigt att hålla ihop och man fäster en väldigt stor vikt vid gemenskap. Och vad säger gemenskap bättre än att gifta sig med sin egen kusin? Det är klart att familjen är helig, men inte riktigt på det här sättet. Du förstår, denna betoning på familj slår slint med vissa människor. Jag vet inte vad jag ska säga. Oönskade effekter, men de är ändå oväntade i alla fall. Jag vet inte om jag kan säga vad det är. Man är så tajt med sin familj. Så helt plötsligt så har man snoppen i sin familj. Könsrollerna i det samhället och synen på kvinnans sexualitet skapar en väldigt fucked up mental cocktail hos de här unga männen. Det är som Madonna-hora-komplexet, fast värre. Du vet hur vissa killar vill ha en tjej som är... oskuld men ändå sexuellt erfaren. Man ska vara ren men ändå smutsig. Fast bara i sängkammaren och bara för dem. Yeah. Det är lite av en sån sak. Fast när det handlar om deras mamma så tar det en annorlunda form. Du förstår att deras mamma ens har en sexualitet blir till en konflikt i psyket. Din mamma är den heliga ängeln som tar hand om dig på ett sånt sätt som ingen annan kan. Hon är så ren och helig kvinna. Men någon måste knulla henne. Får hon också en smutsig slampa. Hon har sina drifter. Yes, yeah. Hon har drifter. Hon har väldigt många drifter. Hon har drifter som sinfisterna. Hon har drifter. Någon måste knulla henne. Men det får man inte tänka på. Så därför så bara sjunker det in i det undermedvetna hos de här invandrarna. Och sen, när man säger din mamma till dem. Så blir det som att man läser deras undermedvetna tankar. För reaktionen blir liksom
skitparanoid och jättesur. Bara liksom, vad fan sa du? Nej, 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 din mamma. Din mamma. Skämt. Skämt. Som du förstår så blir reaktionen väldigt upprörd. För de vill ha sin mamma. Och när någon annan föreslår att de ska få deras mamma så väcker det väcker deras hemliga urges till liv. Sist men inte minst, att din mamma skulle vara en förolämpning innefattar någon slags väldigt äcklig mentalitet om att min mamma är en kvinna och jag äger henne eftersom jag har en relation till henne. Ingen annan får knulla henne, för det är min kvinna. Det är väldigt äckligt. Och det är väldigt äckligt på flera olika nivåer, liksom. Först har vi det här lagret av plattens syn på kvinnor. Någonting som mannen ska äga och kontrollera. Sen har vi ett andra lager av kvinnohat. Att kvinnlig sexualitet är någonting fult. Och att tjejer som blir knullade är någonting skamligt. Sen har vi det tredje lagret. Att man vill styra sin egen mammas sexualitet. Det är skitvidrigt. Det är fan skitäckligt. Så varenda liksom gång någon säger till mig, din mamma, så kommer jag bara liksom tänka, okej. Jag vill inte veta av dina freudianska fantasier. Jag vet att du säkert tror att det där är en förolämpning, men det säger egentligen mer om dig själv än vad det gör om någon annan. Du bara direkt utelämnar alla dina sexuella fantasier och din incestuösa relation till din egen morsa. De här blattarna tror att de förolämpar mig, men egentligen så blottar de hela sin själ utan att ens veta om det. Man bara liksom, okej, lycka till med allt det där. Men bara för din skull, min skull, för allas skull. Sitt hemma i ditt rum och runka. Försök inte att sprida dina konstiga familjevärderingar i resten av samhället. Okej?